nu när jag ska få lära dig någonting. MacGyver. Jösses. Hur mår du? Handverker. Jaså, du tycker om det, va? Och bara stå så fast att det gör ont i mitt pannben. Synd om mig. Så varför har jag ont i min hand? Mm. Säkerhetsnålarna från kläderna håller på att lossna. Mm. MacGyver-trick 51B. Fy fan! Titta vad du gjorde mot snurra! Att man bara får hålla på så!